vi är här bland en del historiska monument i St. Petersburg. Det här var där tyskarna deporterade folk från ön under kriget. Någon slags hämnd från Hitler för att britterna hade gett sig på några tyskar i dåvarande Persien. Och här stod också några lastbilar lastade med öns stora produkt, tomater. Tyskarna trodde att tomaterna var bomber, så de bombade de här lastbilarna. Här kan man också ta båtar till grannön som heter Herm. Idyllisk liten ö en bit ut. Guernseys hamn.